Då har vi kommit till dagordningspunkt 43 i häftet organisationen och det är motion 37 som ni finner på sidan 48 och förbundsstyrelsens utlåtande finner ni på sidan 49. Jag lämnar ordet fritt. Och först på talarlistan är Hans Heidenholm. Varsågod. Ja, tack. Presidiet, står jag så upp. Delegater. Det är härligt med en motion där det finns en bra intention. Ja, jag ska inte rimma mer. Men vad jag vill är att vi ska komma ihåg att det finns fler ställen att vara på än att skaffa någonting själv. I öst så har vi 4 timmars resväg till Stockholm och Södertälje. Vi sitter på möte och sen har vi 4-5 timmars väg hem igen. I alla fall om man bor som Magnus och jag mitt ute i Böleskogen. Och för er som inte vet vad det är så är det mörkaste Norrland i Småland. Så. Ni där uppe, hej, ni vet vad jag säger ju. Ja, alltså, det är jättebra. Det är kanonbra, vi ska försöka ha egna platser. Men vi har inte råd med det. Och därför måste vi titta utanför vår egen lilla huda. Vår stora kraft som finns i många tillsammans skapade ABF en gång i tiden. Och med en enkel handuppräckning härifrån sett så undrar jag hur många här har använt ABF någon gång när de har gjort någonting? Nu ska vi säga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12, 29 händer som är nere. Okej. Okay. Oh, förlåt. Ja, men ni hade ju dem uppe. Och ni två, ni är utanför talan. Så. Men vad jag vill komma fram till det är att vi har våra vänner inom ABF. Vi måste utnyttja dem också. Så jag yrkar avslag på motionen. Men som sagt var, intentionen är rätt. Tack. Då tackar vi Hans för detta. Då är talarlistan tom. Är kongressen redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Och då har jag uppfattat följande förslag och det är förbundsstyrelsens utlåtande som även Hans Heidenblom då yrkar bifall till förbundsstyrelsens utlåtande. Är förslagen rätt uppfattade? Ja. Svaret är ja. Och då finns det bara ett förslag till beslut och det är förbundsstyrelsens utlåtande. Kan det också bli kongressens beslut? Ja. Svaret är ja.